Liftarens guide till galaxen av Douglas Adams, andra kassetten. Prostetnik Vågon Hjälts var ingen vacker syn, inte ens för andra vågoner. Hans starkt böjda näsa stack ut en bra bit framför en liten grisaktig panna. Skinnet var mörkgrönt och liknade gummi, och det var tillräckligt tjockt för att han framgångsrikt skulle kunna delta i det politiska spelet enligt vågonisk modell. Dessutom var det tillräckligt vattentätt för att han skulle kunna överleva hur länge som helst på havsdjup ner till 1000 meter utan att må dåligt av det. Inte för att han någonsin badade eller så, det skulle inte hans späckade program tillåta. Han var bara sån. För när vågonerna kravlade sig upp ur de trögflytande vågosfäriska urhaven för första gången och låg där flåsande och flämtande på sin planets jungfruliga stränder, när de första strålarna från den unga, klara vågsolen lyste på dem den morgonen, så var det som om evolutionens krafter hade tagit sin hand ifrån dem. Helt enkelt givit upp, avskrivit vågonerna som ett beklagligt misstag och vänt sig bort i avsky. De utvecklades aldrig mera. De borde aldrig ha överlevt. Att de gjorde det ändå måste man se som en sorts tribut till den rena, tjockskalliga envetenheten hos dessa varelser. Utveckling, sa de till varandra. Vad ska ni vara bra för? Och vad naturen hade nekat dem, det klarade de sig helt enkelt utan. Ända tills de själva kunde bättra på de värsta anatomiska olägenheterna med hjälp av kirurgi. Under tiden hade också naturen på planeten Vågosfär jobbat övertid för att kompensera för vad den en gång ställt till med. Sålunda frambringade den skimrande, vackra perlemoskuttkrabbor som vågonerna smörjde kråset med efter att ha krossat deras skal med järnklubbor. Andlöst, vackra, svindlande höga träd i underbara färger och former som vågonerna högg ner och brände krabbköttet med. Smäckra, gasellliknande varelser med silkespäls och ögon som dagdroppar som vågonerna brukade fånga och sätta sig på. De var värdelösa som transportmedel eftersom deras ryggar omedelbart gick av, men vågonerna satte sig på dem ändå. På så vis förflöt många dystra årtusenden ända tills vågonerna upptäckte principerna för hur man reser i rymden. Inom några få vågår hade varenda vågon flyttat till Megabrantis-klustret, galaxens politiska centrum, och de utgör nu den utomordentligt mäktiga ryggraden i galaxens politiska liv. De har försökt skaffa sig bildning, de har försökt lägga sig till med lite stil och kultur, men i så gott som alla avseenden är den moderna vågonen densamma som sin primitive förfader. Varje år importerar man 27 000 vackra skimrande perlemoskuttkrabbor från hemplaneten och tillbringar en lycklig berusad natt med att slå sönder dem med järnklubbor. Prostetnik Vågon Hjälts var en ganska typisk vågon på så sätt att han var alltigenom lömsk. Dessutom tyckte han inte om liftare. En liten tändsticka fladdrade nervöst i en mörk liten skrubb någonstans djupt nere i det inre av Prostetnik Vågon Hjälts flaggskepp. Den som höll i tändstickan var ingen vågon. Däremot visste han allt om vågoner och hade all anledning att vara nervös. Hans namn var Ford Prefect. Ford Prefects verkliga namn kan bara uttalas på en okänd betelgesisk dialekt utplånad för gott vid den stora Chrung-kollapskatastrofen år 03758 som ödelade alla de gamla praxis-betelsamhällen som fanns kvar på Betelgeuse 7. Fords far överlevde ensam den stora Chrung-kollapskatastrofen genom en märklig tillfällighet som man aldrig kunnat förklara på ett tillfredsställande sätt. Och hela historien är höljd i det djupaste av dunkel. Egentligen är det ingen som vet vad en chrung är eller varför den valde att kollapsa just på Betelgeuse 7. Fords far viftade med en storslagen gest undan alla de misstankar som oundvikligen riktades mot honom genom att flytta till Betelgeuse 5,
där han fick fungera både som far och farbror åt Ford. Till minne av sin nu utdöda ras gav han honom ett gammalt Praxibetels namn. Då det visade sig att Ford aldrig kunnat lära sig uttala detta namn så dog hans far av skam, vilket fortfarande är en vanlig dödsorsak i vissa delar av galaxen. Fords skolkamrater gav honom smeknamnet X, som på Betelgeuse 5-språket betyder pojke som inte tillfredsställande kan förklara vad en chrung är eller varför den valde att kollapsa på Betelgeuse 7. Ford Prefect såg sig om i skrubben. Och det var inte mycket som syntes där utom stora, hemska skuggor som steg och föll när den lilla lågan fladdrade till. Men allt var lugnt. Han andades ett tyst tack till dentrasserna. Dentrasserna är en stam av bråkiga matvrak, en vild men trevlig samling typer som bogonerna på sista tiden anställt som kökspersonal på sina långdistansflottor på det enda villkoret att de höll sig väldigt mycket för sig själva. Och detta passade dentrasserna utmärkt eftersom de älskade vogonpengar, en av de hårdaste valutorna i rymden, men avskydde vogonerna. Den enda vogonen dentrass ville se var en retad vogon. Det var tack vare dessa insikter som Ford Prefect numera inte var en liten dunst av väte, ozon och kolmonoxid. Han hörde ett svagt stön. I ljuset från tändstickan såg han en tung kropp röra sig på golvet. Han släckte snabbt, trevade i sin ficka och hittade vad han sökte och tog fram det. Han öppnade det och skakade det. Han hukade på golvet, kroppen rörde sig igen. Och Ford Prefect sa, jag köpte lite jordnätter. Arthur Dent rörde sig. Han stönade igen och mumlade någonting osammanhängande. Här, ta några, trugade Ford och skakade paketet igen. Om det var första gången du gick igenom en materieomvandlingsstråle så har du antagligen förlorat en del salt och protein. Ölet som du hällde i dig har troligen skonat dina systemreppar och annars. Sa Arthur Dent och öppnade ögonen. Det är mörkt, sa han. Ja, sa Ford Prefect. Det är mörkt. Inget ljus, sa Arthur Dent. Det är inget ljus, det är bara mörkt. En av de saker som Ford Prefect alltid haft svårast att fatta när det gällde människor var att de alltid skulle säga och upprepa sånt som var fullkomligt uppenbart. Som till exempel, det är vackert väder, eller vad lång du är, eller lilla vän, har du fallit ner i en 10 meter djup brunn. Ford hade först hittat på en teori för att förklara detta märkliga beteende. Om människorna inte får röra på sina läppar, tänkte han, så kanske deras munnar torkade ihop. Men efter några månaders observationer och begrundanden övergav han denna teori för en helt annan. Om de inte hela tiden rör sina läppar, tänkte han, så kanske deras hjärnor börjar arbeta istället. Men efter ett tag övergav han även denna teori. Han tyckte den var cynisk i överkant och han bestämde sig för att han faktiskt tyckte rätt bra om människor när allt kom till kritan. Men han fortsatte att oroa sig över hur illa lite de egentligen visste om saker och ting. Ja, sa han och höll med Arthur. Det är mörkt. Han gav honom lite jordnötter. Hur känner du det? Som ett pussel, sa Arthur. Det är små bitar av mig som hela tiden försvinner. Ford stirrade oförstående på honom i mörkret. Om jag nu frågar dig var i helvete vi är någonstans, sa Arthur, kommer jag då få ångra mig? Ford reste sig. Vi är i säkerhet, sa han. Vad bra, sa Arthur. Vi befinner oss i en skrubb i köksavdelningen på ett rymdskepp som tillhör vogonernas konstruktionsflotta. Aha, sa Arthur. Det var ett nytt sätt att använda ordet säkerhet. Ford tände en ny tändsticka för att han skulle kunna hitta en strömbrytare. Stora, hemska skuggor började fladdra omkring igen. Arthur kom mödosamt på fötter och stod sedan där och kurade ihop sig. Ohyggliga, främmande skepnader tycktes finnas överallt omkring honom.
Luften var tjock av fräna dofter som smög sig ner i hans lungor utan att presentera sig, och ett lågt irriterande brummande hindrade honom från att tänka klart. Hur kom vi hit? Frågade han och huttrade en aning. Vi liftade, sa Ford. Förlåt, sa Arthur. Försöker du säga att vi bara satte upp tummen och något grönt, flugökt monster stack ut huvudet och sa, tjenare grabbar, hoppa in bara, ni kan få åka med till Basingstoke-rondellen. Nåja, sa Ford. Tummen är en elektronisk sub-ETA-apparat och rondellen ligger vid Barnards stjärna, 6 ljusår härifrån, men annars var det ju rätt på sätt och vis. Och det flugögda monstret? Ja, det är ju grönt, det är alldeles riktigt. Bra, sa Arthur. När får jag åka hem? Aldrig, sa Ford och hittade ljusknappen. Håll för ögonen, sa han och tände. Till och med Ford blev förvånad. Herregud, sa Arthur. Ser det verkligen ut så här i ett flygande tefat? Prostetnik Vågon Jels släpade sin obehagliga gröna kropp runt på kommandobryggan. Han brukade alltid känna sig en aning irriterad efter att ha utplånat befolkade planeter. Han önskade att det skulle komma någon och säga att man inte fick göra så, för då kunde han vråla tillbaks och må bättre sen. Han satte sig så tungt han kunde på kommandostolen och hoppades att den skulle bryta ihop och ge honom någonting att verkligen bli förbannad på. Men stolen gav bara ifrån sig ett liksom klagande knirk. Stick! Skrek han åt en ung vogon ur vaktpatrullen som just kom in. Vakten försvann omedelbart, snarast lättad. Han var glad över att det nu inte skulle bli han som överlämnade den rapport som just inkommit. Rapporten var ett officiellt meddelande som sa att ett nytt och underbart sätt att färdas i rymden just hade presenterats på en av regeringens forskningsbaser på Damogran. Ett sätt som från och med nu skulle göra alla expressrutter överflödiga. En annan dörr gled upp. Men denna gång började inte vogonernas kapten vråla, eftersom det var dörren ifrån köksavdelningen där dentrasserna lagade hans mat. Mat, det var just vad han ville ha. En jättelik pälsbeklädd varelse trängde sig genom dörren med hans lunchbricka och varelsen log ett vansinnigt leende. Prostetnik Vågon Jels blev förtjust. Han visste att när en dentrass såg ut att vara nöjd med sig själv så pågick det någonstans på skeppet någonting som han snart skulle kunna bli asförbannad på. Ford och Arthur såg sig storökt omkring. Ja, vad ska man säga, sa Ford. Det är rätt snuskigt, eh? Ford betraktade med avsmak de skitiga madrasser, odiskade koppar och oidentifierbara illaluktande persedlar, troligen underkläder, som trängdes i det lilla rummet. Det här skeppet ute på jobb, förstår du, sa Ford. Och det här är den terrassernas sovavdelning. Jag tyckte du sa att de hette vogoner eller något sånt där. Ja, sa Ford. Vogonerna för befäl och dentrasserna sköter maten. Det var de som tog oss ombord. Jag blir lite förvirrad nu, sa Arthur. Ja, men titta här då, sa Ford. Och satte sig på en av madrasserna och började rota i sin väska. Arthur kände försiktigt på madrassen. Sen satte han sig. Egentligen så hade han ingenting att vara nervös för. Alla madrasser som föds upp i träsken på Skånskällus Zeta dödas och torkas mycket omsorgsfullt innan de tas i bruk. Det är mycket få som lever. Ford gav boken till Arthur. Vad är det där? Frågade Arthur. Liftarens guide till galaxen. Det är ett slags elektronisk bok. Den innehåller allt man behöver veta om allting. Den har det, liksom som sitt jobb. Arthur vände nervöst boken i sina händer.
Jag gillar omslaget, sa han. Ta det lugnt. Var hjälpsammast och mest begripliga någon har sagt mig på hela dagen. Jag ska visa hur den fungerar, sa Ford. Han snodde åt sig den från Arthur som fortfarande höll den som om den vore en död fågelunge och han drog ut den ur fodralet. Man trycker ner den här knappen så att bildskärmen lyses upp och innehållsförteckningen kommer fram. En bildskärm cirka 8x10 cm lystes upp och små bokstäver började blinka. Du vill veta lite om vogonerna. Alltså, så du skriver ordet här då. Han tryckte på ytterligare några knappar. Och här kommer det. Orden vogonernas konstruktionsflotta blinkade i grönt över skärmen. Ford tryckte ner en större röd knapp nedanför bildskärmen och nu började ord röra sig över den. Samtidigt så började boken läsa artikeln högt med lugn och måttfull stämma. Så här lät det. Vogonernas konstruktionsflotta. Här är vad du bör göra om du vill ha lift med en vogon. Glöm bort det. Vogonerna är ett av de obehagligaste släkterna i galaxen, inte precis onda men utrustade med ett uselt humör, byråkratiska, beskäftiga och känslokalla. De skulle inte lyfta ett finger för att rädda sina egna mormödrar undan den dräglande dånfinken på tral utan att först ha fått en beställningsorder i 3 exemplar som sänts in, återsänts, gått ut på remiss, gått förlorad, återfunnits, underställts allmänheten, komposterats och därefter återvunnits i form av en cigarettändare. Bästa sättet att få någonting att dricka av en vogon är att sticka några fingrar i hans hals och bästa sättet att irritera honom är att mata den dräglande dånfinken på tral med hans mormor. Tillåt under inga förhållanden en vogon att läsa poesi för dig. Arthur stirrade förbluffad på den lilla apparaten. Vilken konstig bok! Men hur fick vi lift då? Ja, det är ju det som är grejen. Den har ju blivit föråldrad, sa Ford. Och stoppade in den i fodralet igen. Jag sysslar med fältundersökningar för den nya förbättrade upplagan. Och mitt jobb det blir ju att se till att det kommer in en bit om hur vogonerna numera anställer den trasser som kockar. Vilket ger oss liksom ett litet kryphål. Det är väldigt användbart. Ett plågat uttryck for över Arthurs ansikte. Men den trasserna, vilka är de? Frågade han. Ja, det är bra grabbar, sa Ford. De är de bästa kockarna och de bästa på blanda drinkar och för övrigt så bryr de sig inte. De kommer ju alltid att hjälpa liftare ombord. Jag menar, dels för att de gillar sällskap men mest för att reta vogonerna. Det är precis den sortens information är vad man behöver om man är en barskrapad liftare som vill se universums underverk för mindre än 30 altariska dollar om dagen. Sånt är mitt jobb. Det är kul, va? Arthur såg väldigt bortkommen ut. Kul, sa han. Han såg forskande på en av madrasserna. Jag råkade tyvärr bli fast på jorden en lite längre tid än jag hade tänkt mig. Jag hade ju tänkt stanna en vecka, men så blev jag kvar i 15 år. Men hur kom du hit då? Det var ingen konst. Jag fick lift med en snyltlök. En snyltlök? Ja, just det. Du, vad är en snyltlök? Ja, snyltlökar det är oftast förmögna glin som inte har någonting att göra. De drar omkring och kollar efter planeter som inte har fått några kontakter utåt än. Och så snurrar de upp dem. Snurrar upp dem? Arthur började ana att Ford möjligen njöt av att göra livet svårt för honom. Ja, sa Ford. De snurrar upp dem. De letar rätt på något avlägset ställe med lite folk. Och så landar de mitt framför näsan på någon stackars fåne som ingen någonsin kommer att tro på. Så knallar de omkring framför honom med löjliga antenner på huvudet och så säger de pip, pip, pipen. Ford lutade sig tillbaka på sin madrass med händerna bakom huvudet och såg odrägligt självbelåten ut. Ford, sa Arthur. Du kanske tycker att det här är en dum fråga, men vad har jag här att göra? Tja,
Jag räddade dig från jorden. Och vad hände med jorden? Han blev utplånad. Blev den? Sa Arthur uttryckslöst. Ja, den bara koka bort i rymden. Du, sa Arthur, det här är en känslig sak för mig. Ford rynkade pannan och tycktes begrunda saken. Ja, Jonas, visst, men jag kan förstå det, sa han till slut. Förstå, skrek Arthur. Ja, så du förstår det? Ford for upp. Titta på boken, väste han. Vadå? Ta det lugnt. Jag tar det lugnt. Nej, det gör det inte. Nej, men då gör jag väl inte det då. Jag får spader. Det finns inte så mycket att välja på, eller hur? Jo, det gör det väl. Du, häng med mig. Jag har lite kul. Den här galaxen är ett trevligt ställe. Men du, ta den här fisken i örat först. Ursäkta, vadå? Sa Arthur och försökte låta lite sansad. Ford höll upp en liten glasskål. Mycket riktigt så simmade där omkring en liten fisk och viftade med stjärten. Arthur såg klentroget på honom. Han önskade att det funnits någonting som var enkelt och tydligt. Någonting man kunde känna igen och lita på. Han hade nog kunnat känna sig trygg här tillsammans med dentrassernas underkläder och madrasserna från Squanchellus och mannen från Beetlejuice som nu erbjöd sig att stoppa en fisk i hans öra. Om han bara hade kunnat upptäcka ett aldrig så litet paket kalas, puffar någonstans. Men det fanns inga och han kände sig inte trygg. Plötsligt träffades de av ett brutalt oljud som lät som om någon försökte gurgla sig och samtidigt slåss med en flock vargar. Det var omöjligt att säga var ljudet kom ifrån. Arthur kände skräcken gripa tag i sig och han drog häftigt efter andan. Tyst, sa Ford. Det kan vara något viktigt. Viktigt? Det är vogonernas kapten som säger något på tanojen. Menar du att det är så där vogonerna pratar? Lyssna nu. Ja, men jag förstår ju inte. Du, ta fisken i örat nu. Ford gav Arthur blixt snabbt en smäll på örat och plötsligt kände han hur den lilla fisken gled långt ner in i hans öronvindlingar. Och först blev han illamående, sedan greps han av panik och började riva och slita i örat. Men så lugnade han sig och hans ögon blev stora av förundran. Det han nu upplevde var ett slags motsvarighet till hur man kan se bilden av två ansikten i siluett förvandlas till bilden av ett ljus. Eller när en massa färgfläckar på ett papper plötsligt förvandlas till siffran 6. Och en hemsk aning om hur mycket optiken kommer att vilja ta betalt för de nya glasögonen. Han visste att han fortfarande lyssnade till de gurglande vrålen och ändå lät det som ett fullt begripligt språk. Det här är vad han hörde. Skulle få ha något kul. Jag upprepar, detta är er kapten som talar, så lägg av med vad ni håller på med och ge vakt. Först och främst visar våra instrument att vi har fått liftare ombord. Var ni än befinner er så vill jag säga att ni absolut inte är välkomna. Hoppas den saken är fullkomligt klar. Jag har fått jobba hårt för att uppnå den ställning jag nu har. Och jag blev inte kapten för vogonernas konstruktionsflatta. För att göra om den till en taxilinje åt en hög med degenererade parasiter. Jag har satt ut en spåningspatrull och så snart vi har hittat er kommer ni att kastas ut från skeppet. Det enda ni har hoppats på är att jag läser lite av min poesi för er först.
För det andra passerar vi snart vallen till metarymden inför vår resa till Barnards stjärna. När vi kommer fram så ska vi stanna i dockan för en reparation som kommer att ta 72 timmar. Under denna tid så kommer ingen att få lämna skeppet. Jag upprepar, det blir ingen landstigning. Jag har just gått igenom en olycklig kärlekshistoria. Och jag kan inte inse varför någon annan skulle ha något kul då. Nu är det slut på meddelandet. Oväsendet upphörde. Arthur upptäckte skamset att han krupit ihop till en liten boll och låg på golvet med armarna runt huvudet. Han låg blekt. Vilken trevlig man, sa han. Jag önskar att jag hade en dotter, för då kunde jag förbjuda henne att gifta sig med en sån där. Ja, det skulle inte vara nödvändigt, sa Ford. De är lika sexiga som en trafikolycka. Nej, du, rör inte, la han till när Arthur började veckla ut sig själv. Ligg kvar tills vi har passerat vallen in i metarymden. För det påminner på ett obehagligt sätt om att bli drucken. Vad är det för obehagligt med det? Han har frågat glas vatten. Arthur betänkte detta. Ford, sa han. Ja, vad är det? Vad gör den där fisken i mitt öra? Den översätter åt dig. Det är en babelfisk. Slå upp det i boken om du vill. Han slängde över liftarens guide till galaxen och rullade sedan ihop sig i fosterställning inför språnget. I samma ögonblick föll botten ur Arthurs hjärna. Hans ögon vändes ut och in. Hans fötter började krympa ut ur huvudsvålen. Rummet veks ihop och blev platt, vändes som en pannkaka och började sippra ut ur existensen. Han kände hur han sögs in i sin egen navel. De passerade just vallen in i metarymden. Babelfisken, sa liftarens guide till galaxen lugnt, är liten, gul och påminner om en igel. Det är förmodligen det knepigaste djuret i universum. Den lever på järnvågor, inte från sin bärare utan från folk runt omkring. Den suger i sig alla omedvetna psykiska frekvenser ur denna form av energi och avgör sedan i sin bärares hjärna ett slags telepatisk matris bestående dels av medvetna tankefrekvenser, dels av nervsignaler från samma hjärnas talcentrum. Det språkliga mönster du faktiskt hör dechiffreras av den matris av hjärnvågor som skapats hos dig av din babelfisk. Må det vara hur du vill. Den praktiska nyttan av det hela är att om du stoppar en babelfisk i örat så kan du omedelbart förstå allt som sägs till dig på vilket språk det än sägs. Nu är det ju ett så bizarrt, osannolikt sammanträffande att något så osannolikt användbart skulle ha uppstått av en ren slump att somliga tänkare har valt att se detta som det slutliga och avgörande beviset på att Gud inte existerar. Diskussionen har förts ungefär som följer. Citat: jag vägrar att bevisa att jag existerar, säger Gud. För bevisen förnekar tron och utan tro är jag ingenting. Men, säger människan, i så fall är saken klar. Babelfisken skulle aldrig ha utvecklats av en slump. Den bevisar att du existerar och alltså bevisar den, som du själv påpekar, att du inte existerar, vilket skulle bevisas. Åh, jäsiken, säger Gud. Det tänkte jag inte på. Och försvinner i ett moln av logik. Det där var ett av mina enklare nummer, säger människan och fortsätter nu när hon fått upp ångan med att bevisa att svart är vitt för att så slutligen omkomma vid nästa övergångsställe. De flesta ledande teologer anser att denna diskussion inte är något annat än dösnack, vilket dock inte har hindrat Olon Kolofid från att göra sig en förmögenhet på den genom att låta den utgöra det centrala temat i sin bestseller Så var det med den saken Gud. Beklagligt nog har babelfisken genom att så effektivt undanröja alla språkliga barriärer mellan olika raser och kulturer orsakat fler och blodigare krig än någonting annat i skapelsens historia.
Arthur stönade svagt. Han upptäckte till sin fasa att han inte avlidit av smällen när han passerade in i metarymden. Han befann sig nu 6 ljusår från den plats där jorden skulle varit om den fortfarande existerat. Jorden. Visioner av jorden dök upp i hans sjösjuka hjärna. Han kunde omöjligt tänka sig in i eller förstå innebörden av att jorden var borta för alltid. Det var för stort. Han försökte nalkas dessa känslor genom att föreställa sig att hans föräldrar och att hans syster var borta. Ingen reaktion. Han tänkte på alla de människor som stått honom nära. Ingen reaktion. Sen tänkte han på en främling som hade stått framför honom i kön på snabbköpet för 2 dagar sedan. Och då kände han liksom ett hugg i hjärtsakten. Snabbköpet var borta. Och alla som var där var borta. Nelsons staty var borta. Nelsons staty var borta och inga sorgerop hördes. För det fanns ingen kvar som kunde utstöta några sorgerop. Från och med nu existerade Nelsons staty bara i hans eget huvud. England existerade bara i hans eget huvud. Hans huvud som nu fanns här, undanstucket i det inre av detta råa, illaluktande, stålkantade rymdskepp och inte kunde komma därifrån. Cellskräcken grep tag om honom. England fanns inte längre. Och nu hade han förstått det på något sätt, så hade han förstått det. Han försökte igen. Amerika var borta. Det gick inte. Men han skulle försöka med någonting mindre. New York var borta. Ingen reaktion. Han hade aldrig på allvar trott att det existerade. Dollarn, tänkte han, har sjunkit för gott. Han kände en svag ilning någonstans. Varenda Bogart-film är utplånad, tänkte han. Och nu stack det till i honom igen. McDonald's, tänkte han. Det finns inte längre någonting sånt som en hamburgare från McDonald's. Han svimmade. När han vaknade igen några sekunder senare fann han att han grät efter sin mamma. Han reste sig med en kraftansträngning. Ford! Ford såg upp. Han satt i ett hörn och mumlade för sig själv. Han tyckte alltid att själva resan genom rymden var den jobbigaste delen av rymdresorna. Ja, sa han. Om du är någon slags forskare för den här boken här och du nu har varit på jorden, då har du väl samlat material om den? Ja, jo, jag har utvecklat den ursprungliga texten lite grann, det har jag. Ja, men får jag se vad som står i den här upplagan då? Jag måste få se det. Okej. Han skickade över den igen. Arthur grep tag i den och försökte få sina händer att sluta darra. Han tryckte på knapparna för att få upp rätt sida. Och bildskärmen blinkade till och en trycksida visade sig. Arthur stirrade på den. Men det finns ju ingen artikel, utbrast han. Ford tittade över hans axel. Jo, det gör det, sa han. Titta längst ner på skärmen under Jopp Heidi. Den trippelbröstade horan på Erotikon 6. Arthur följde Fords finger och såg vad han pekade på. Först kopplade han inte, men sen var det som om han skulle explodera. Va? Menlös! Ett enda ord! Ford ryckte på axlarna. Ja, men du, det finns ju sådär 100 biljoner solar i den här galaxen och bokens mikroprocessor kan väl inte ta in hur mycket som helst. Dessutom så var det väl ingen som visste så mycket om jorden, det är klart. Men för alla glödheter, du såg väl till att det blev ändrat på det där? Och jag lyckades sända över en ny text till redaktionen. De har ju putsat lite på den, men det är en klar förbättring, det är det. Ha, och vad står det nu då? Frågade Arthur. I stort sett menlös.
tillkännagav Ford med en liten generad hostning. I stort sett menlös, skrek Arthur. Vad var det för oljud? Viskade Ford. Det var jag som skrek, skrek Arthur. Nej, tyst. Jag tror att vi är illa ute. Tror du att vi är illa ute? Från andra sidan dörren hördes mycket klart och tydligt ljudet av marscherande fötter. Är det den trasserna? Viskade Arthur. Nej, det är stålskodda stövlar. Det bultade våldsamt på dörren. Men vem är det då? Sa Arthur. Tja, sa Ford. Om vi har tur så är det bara vogonerna som har kommit för att kasta ut oss i rymden. Om vi har otur då? Om vi har otur, sa Ford sammanbitet, så kanske kaptenen gör allvar av sina hotelser och läser några av sina dikter för oss. Vogon poesi är trots allt bara den tredje värsta i universum. Den näst värsta är den som skrivs av asgoterna på Kria. En gång när deras störste poet Gruntos den väderspände reciterade sin dikt Ode till en liten grön klet som jag hittade i armhålan en midsommaraftons morgon, avled fyra personer i publiken av inre blödningar och presidenten för mellangalaktiska konst- och dopingsällskapet överlevde endast genom att gnaga av sig sitt ena ben. Gruntos blev, berättas det, lite besviken över mottagandet av dikten och skulle just börja med en uppläsning av sina 12 band långa episka dikt Mitt älsklingsgurgel på strandkanten när hans egen tjocktarm i ett desperat försök att rädda liv och civilisation hoppade rakt upp genom halsen på honom och ströp hans hjärna. Alla tiders värsta poesi, den gick under samtidigt med sin skapare Paula Nancy Millstone Jennings från Greenbridge, Essex, England i samband med utplånandet av planeten Jorden. Prostetnik Vogon Jels log sakta. Inte för effektens skull utan för att han skulle hinna komma ihåg hur man rörde musklerna kring munnen. Han hade avgivit sitt fruktansvärda terapeutiska brål mot sina fångar och nu kände han sig avspänd och redo för lite kallhamrad hjärtlöshet. Fångarna satt i poesisalen, i de speciella stolarna, bundna till händer och fötter. Vogonerna gjorde sig inga illusioner om vilken uppskattning deras verk skulle få. Deras tidiga försök i genren hade varit uttryck för en ambition, uppbackad av knölpåkar, att bli accepterade som en väl utvecklad och kulturellt högstående ras, men numera var det uteslutande ren blodtörst som drev dem att fortsätta. Kallsvetten trängde fram på Ford Prefects panna och droppade ner längs de elektroder som satts fast vid hans tinningar. De var kopplade till en hel rad med små elektroniska apparater. Fantasiförstärkare, rytmmodulatorer, metaforomkopplare och allitterationskrängare. Allt byggt för att förstärka upplevelsen och garantera att inte en enda nyans av poetens tankar skulle gå förlorad. Arthur Dent satt där och darrade. Han hade ingen aning om vad som väntade, men han visste säkert att han inte njutit av någonting som hänt hittills och han hyste inget hopp om någon förändring. Vogonen började läsa. Några små stinkande rader ur den egna fataburen. Fläskiga fontanell, började han. Fords kropp började skaka i kramper. Det här var till och med värre än väntat. Din smet bestryker mig med slibbfalusker ur en guttubral skrafon. Kom det från Ford. Och hans huvud kastades tillbaka när smärtimpulserna kom flygande som krossad sten genom det.
Som i en dimma såg han Arthur rulla och svänga av och an i sin stol. Han bet ihop tänderna. Vid mina förfäders polyper vill jag skåda, fortsatte vogonen skoningslöst. Hans röst steg till en tonhöjd där den förvandlades till ett outhärdligt, hjärtskärande skrik. Hur mjälla kakalängans ögon smäktar i sin låda, och älgest dränk min grämelses garott med lim av törsäcke som aldrig förr. Skrek Ford Prefect i en sista våldsam krampryckning när den elektroniska förstärkningen av de sista raderna slog in med full kraft genom hans tinningar. Han föll ihop. Arthur hängde som en trasa i sin stol. Nu, jordingar, sa vogonen metalliskt. Han visste inte att Ford Prefect faktiskt kom från en liten planet någonstans i närheten av Betelgeuse, och inte hade han brytt sig om det om han hade vetat det. Ska jag ge er ett enkelt val? Ändra får ni dö i tomheten där ute, eller? Och han gjorde en melodramatisk paus. Eller också berättar ni för mig vilken bra dikt det här var, Han kastade sig baklänges ner i en jättelik fladdermusfåtölj i gud vet vilket skinnaktigt material och iakttog dem. Han kostade på sig ännu ett leende. Ford kämpade för att få luft. Hans mun var torr och tungan kändes som om den var täckt av damm. Han stönade. Arthur sa högt och tydligt. Tyckte faktiskt om den. Ford vände sig om och gapade. Detta var en vinkel på problemet som han aldrig skulle kommit på. Vogonen lyfte på ett häpet ögonbryn, vilket inte var så dumt eftersom det nu skymde hans näsa. Så bra det, knarrade han synnerligen överraskad. Ja visst, sa Arthur. Jag tyckte att speciellt det metafysiska bildspråket var ytterst effektivt. Ford fortsatte att stirra på honom samtidigt som han försökte organisera sina tankar in i denna helt nya begreppsvärld. Skulle det verkligen vara möjligt att bluffa sig ut ur detta? Fortsätt bara, sa vogonen välvilligt. Ja, och rytmiskt intressanta figurationer också, fortsatte Arthur. Som tycktes kontrapunktera... Han kom av sig. Ford ilade till räddning. Han chansade. Kontrapunktera själva surrealismen i den underliggande metaforen. En anspelning faktiskt på... Även han kom av sig. Men Arthur var där igen. Det mänskliga i... Det vogoniska, viskade Ford. Det vogoniska, ursäkta, i poetens medkänsla. Arthur kände sig som på hemmaplan nu. Som oupphörligt söker sig fram genom versstrukturens medium till en sublimering av det ena och en transcendering av det andra för att slutligen nå en överenskommelse med den fundamentala diktomin i det hela. Och nu nådde hans röst ett triumferande crescendo. Och man lämnas med en djup och levande insikt
Men vad det än var så svekte honom. Ford kom till hans räddning igen med själva nådastöten. I just det som dikten handlade om, skrek han. Och till Arthur väste han genom mungipan. Bra gjort, Arthur. Det var starkt. Vogonen såg skarpt på dem. Hans utpinade själ hade rörts för ett ögonblick. Men nu tänkte han att... Nej, det var för lite och det var för sent. Hans röst påminde om ljudet av en katt som sliter upp en nylonstrumpa när han sa... Ni menar alltså att jag skriver poesi därför att bakom mitt elaka och känslolösa yttre döljer sig en längtan som helt enkelt är att bara bli älskad? Ford skrattade nervöst. Jag menar, sa han. Går vi inte alla och bär på, jag menar, djupast inne, du vet, liksom Vogonen reste sig. Ni har fullkomligt fel, sa han. Jag skriver poesi av den enda anledningen att mitt elaka och känslokalla yttre ska få skarpast möjliga relief. Jag ska låta kasta er av skeppet i alla fall. Vakt! Ta fångarna till luftsluss nummer 3 och kasta ut dem! Va? Skrek Ford. En jättelik ung vogon stövlade fram och slet dem ur deras bojor med stora knottriga armar. Ni kan ju inte kasta ut oss i rymden, skrek Ford. Vi håller på med en bok. Motstånd tjänar ingenting till, skrek vakten tillbaka. Det var den första fras han lärt sig i vogonernas vaktkår. Kaptenen betraktade det hela med ett likgiltigt leende. Sen vände han sig bort. Arthur såg sig desperat omkring. Jag vill inte dö nu, skrek han. Jag har fortfarande huvudvärk. Jag vill inte komma till himlen med huvudvärk. Jag blir så retlig av det. Allting skulle ju bli förstört. Vakten tog dem båda med ett fast grepp om halsen, bugade fjäsket för sin kaptens rygg och släpade ut dem från kommandobryggan. En ståldörr stängdes och kaptenen var ensam igen. Han hummade förnöjsamt för sig själv och fingrade på sin poesibok. Sa han. Kontrapunktera surrealismen i den underliggande metaforen. Han begrundade detta ett ögonblick. Sen slog han igen boken med ett grymt leende. Döden. Det är egentligen inte tillräckligt. Det ekade i den stålskodda korridoren när de båda humanoiderna bars bort, kraftlöst sprattlande i varsin av vogonvaktens gummiaktiga armväck. Storartat, fräste Arthur. Verkligen fantastiskt. Du, släpp mig, din oxe. Vogonvakten konkade vidare. Du var inte orolig, sa Ford. Jag ska nog komma på något. Han lät inte särskilt hoppfull. Motstånd tjänar ingenting till, dundrade vakten. Ja, men så där ska man väl inte säga, stammade Ford. Hur ska någon kunna ha en positiv attityd om du säger så där? Herregud, sa Arthur. Ska du prata om positiva attityder? Du som inte ens har fått din planet utplånad idag. Jag vaknade i morse och trodde att det skulle bli en trevlig och lugn dag. Och när man
man kunde läsa lite, tänkte jag, och schamponera hunden. Nu klockan bara 4 på eftermiddagen och här ska man just till att kastas ut från ett främmande rymdskepp 6 ljusår från de rykande ruinerna av jorden. Vågonen klämde åt lite till och han stönade och gurglade. Det är bra, sa Ford. Råka inte i panik nu bara. Vem har råkat i panik? Bebade Arthur. Det är bara själva kulturchocken. Vänta bara tills jag kommit in i situationen lite mer och hittat min plattform. Då ska du få se på panik. Nu blir du hysterisk, Arthur. Tyst nu. Ford försökte tänka men avbröts av vakten som skrek om igen. Motstånd tjänar ingenting till. Och du kan också vara tyst, tyckte Ford. Motstånd tjänar ingenting till. Du, ta en paus, sa Ford. Han vred på huvudet så han kunde se sin plågoande rakt in i ansiktet. Han fick en idé. Du, trivs du verkligen med det här? Frågade han plötsligt. Vågonen tvärstannade och ett uttryck av underbar och äkta dumhet spred sig långsamt över hans ansikte. Trivs? Ekade vakten. Vad menar du? Vad jag menar, sa Ford, är om det ger dig ett fullt och rikt liv att klampa omkring och skrika och kasta ut folk från rymdskepp. Vågonen stirrade upp mot det låga taket av stålplåt och hans ögonbryn tycktes nästan trassla sig in i varandra och till slut sa han: Det är i alla fall bra arbetstider. Ja, just det. Det är klart, sa Ford. Arthur vred på huvudet och tittade på Ford. Vad sysslar du med? Viskade han. Jag försöker bara intressera mig för min omgivning, förstår du? Sa Ford. Så arbetstiderna, är de är bra alltså? Vågonen stirrade ner på honom. Suddiga tankar malde omkring i de mörka djupen. Visst, men när du säger det så är det ju rätt trist. Alltså inuti arbetstiderna är det utom... Nu tänkte han igen och lyfte blicken mot taket. Utom själva skrikandet, för det jag gillar bäst. Han fyllde sina lungor och skrek: Motstånd tjänar i... Visst, avbröt Ford. Du kan dina saker. Men om det ändå är trist för det mesta, varför gör du det då? Vad är du ute efter? Vad är det? Flickor, läderbyxor, machismo eller... Ja, det kanske är kontakten med det namnlösa flödet där utanför som är den stora utmaningen. Arthur såg en på den ene, en på den andra, fullkomligt förbluffad. Jag vet inte, jag bara liksom gjorde. Min faster har sagt att det är bra att bli vakt på rymdskepp. Uniformen, du vet, och så schackpistolen på höften och så det namnlösa flödet och... Där ser du, Arthur, sa Ford med minen hos en som kommit till sin slutsats. Och du tror att du har problem. Arthur trodde faktiskt att han hade det. Bortsett från den sorgliga historien med hans hemmaplanet hade dessutom vågonvakten halvt strypt honom redan. Och han gillade inte tanken på att kastas ut i rymden. Du kan väl försöka förstå hans problem, sa Ford. Här ser du en man vars hela liv är att klampa omkring och kasta ut folk från rymdskepp. Och skrika! Insköt vakten. Ja, just det, och skrika, just det,
sa Ford och klappade beskyddande den knottriga arm som klämde om hans hals. Och han vet inte ens varför han gör det. Arthur höll med om att detta var mycket ledsamt, men det kunde han bara göra med en liten gest eftersom han strängt taget höll på att kvävas och inte kunde prata så värst mycket. Ett förvirrat muller hördes från vakten. När ni säger sådär så tror jag att... Det är bra, duktig pojke, sa Ford uppmuntrande. Men i alla fall, vad ska man annars göra? Du ska sluta förstås, sa Ford långsamt och tydligt. Tala om för dem att du inte tänker att ställa upp något mer. Han kände att han kanske borde lägga till någonting, men vakten tycktes redan ha fått huvudet fullt. Nu börjar bli lite knepigt här för mig. Ford kände hur situationen gled honom ur händerna. Vänta lite, sa han. Det här är bara början, förstår du. Det finns mer i det här än man kanske skulle kunna tro. Men nu tog vakten ett nytt grepp och fortsatte med att fullgöra sin avsikt att släpa fångarna till luckan. Uppenbarligen var han ändå gripen av vad som sagts. Nej, jag tror att om det inte spelar någon roll för er så är det nog bäst att jag tar och slänger ut er först så jag kan gå och fortsätta med lite så här skrikande och sånt där som jag höll på med. Ford tyckte visst att det spelade någon roll. Nej, men du fattar väl, sa han, men inte lika långsamt och inte lika tydligt heller. Sa Arthur utan något speciellt tonfall. Men du vet ju inte, fortsatte Ford. Det finns musik och det finns konst. Och så finns det ännu mera saker, förstår du, som jag kan säga. Motstånd tjänar ingenting till, dundrade vakten. Och sen sa han. Du vet, om jag hänger på så kan jag bli befordrad till ordinarie skrikbefäl. Fattar du? Och det finns nästan aldrig några vakanser för sådana befäl som inte skriker eller knuffar omkring folk. Så jag tror jag ska hålla mig till sånt som jag kan. Nu hade de kommit fram till luftslussen. En stor och tung lucka av massivt stål infälld i skeppets innervägg. Vakten tryckte på en knapp och luckan gled upp utan ett ljud. Tack för intresset i alla fall. Hej då, sa vagonvakten. Han slängde Ford och Arthur genom luckan in i ett litet utrymme där innanför. Arthur bara låg och flämtade efter andan. Ford kravlade tillbaka och satte axeln mot luckan, men det tjänade ingenting till. Den stängdes. Men du, hör på nu, skrek han till vakten. Det finns en hel värld som du inte känner till något om. Du, till exempel, lyssna på det här till exempel. Och han högg tag i det enda lilla stycke kultur han kunde komma på i hastigheten. Han sjöng den första takten ur Beethovens femma. Da-da-da-dam, da-da-da-dam. Du, säger inte det dig någonting? Nej, det tror jag inte, sa vakten. Men jag ska säga det till min faster. Om han sa någonting mer så försvann det. Luckan var mycket tätslutande och det enda ljud som trängde igenom var det låga, avlägsna brummandet från rymdskeppets motorer. De befann sig i en blankpolerad, cylindrisk kammare, omkring 2 meter i diameter och kanske 3 meter lång. Ford såg sig omkring, flämtande. Arthur låg kvar på det buktande golvet, just där han hade fallit. Han såg inte upp, han bara låg där, flämtade. Nu är vi fast. Eller hur? Ja, sa Ford. Nu är vi fast.
Kom du på någonting då? Jag tyckte du sa att du skulle komma på någonting. Du kanske kom på någonting fast jag inte märkte något. Jo, nej, jag kom på något, flämtade Ford. Arthur tittade upp förväntansfullt. Men tyvärr var väl förutsättningen att vi skulle befinna oss på andra sidan av den där lufttäta luckan. Han gav luckan en spark. Men det var nog en bra idé, eller va? Visst, jättebra. Vad var det då? Nej, jag hade inte kommit på alla detaljer. Jag vet inte, nu spelar det väl inte så stor roll nu. Nej, och vad händer nu? Ja, luckan här framför oss kommer att öppnas om ett ögonblick och då... Ja, då tänker jag mig att vi kommer att flyga ut i rymdens mörker och kvävas. Men om man fyller lungorna först så kanske man klarar sig, ja, 30 sekunder förstås, sa Ford. Han la händerna på ryggen, spärrade upp ögonen och började sjunga en gammal kampsång från Betelgeuse. Arthur tyckte plötsligt att han såg mycket främmande ut. Så var det med den saken, sa Arthur. Nu ska vi dö. Ja, sa Ford. Men vänta. Kanske inte. Vad är det för handtag? Vadå? Var då? Skrek Arthur. Han vände sig hastigt om. Nej, jag bara skoja, sa Ford. Nej, nu ska vi dö alla gånger. Han sjönk ihop mot väggen och fortsatte med sången där han avbrutit sig. Det är vid såna här tillfällen, sa Arthur, när man sitter fångad i en av vogonernas luftslussar tillsammans med en man från Betelgeuse och just ska kvävas till döds i yttre rymden, som man verkligen önskar att man hade lyssnat till vad mamma sa när jag var liten. Vad sa hon? Nej, jag vet inte. Jag hörde ju inte på. Synd, sa Ford och fortsatte sjunga. Fantastiskt, sa Arthur. Nelsons staty är borta. McDonalds är borta. Allt som är kvar är bara jag och orden i stort sett menlös. Om bara några sekunder så kommer allt som är kvar att bara vara i stort sett menlös. Och senast igår så funkade jorden så bra. En motor började snurra. Ett svagt väsande ökade till ett öronbedövande vrål när den yttre luckan öppnades och all luft sögs ut i det tomma mörkret, som var översållat av små men obegripligt starka ljuspunkter. Ford och Arthur poppade ut i yttre rymden som korkar ur en leksakspistol. Liftarens guide till galaxen är en helt enastående bok. Den har redigerats och redigerats om många gånger under en mycket lång tidrymd och av många olika redaktioner. Den innehåller bidrag från ett oräkneligt antal resande faktasamlare. Förordet börjar så här. Rymden, står det, är stor. Verkligt stor. Ingen skulle kunna tro hur ohyggligt fantastiskt vansinnigt stor den är. Någon kanske menar att han har lång väg att gå till exempelvis apoteket. Men det är bara som en skrutt om man jämför med rymden. Man måste förstå, och så vidare. Efter ett tag lugnar boken ner sig en aning och börjar berätta saker och ting som man verkligen behöver veta. Som till exempel... att den osannolikt vackra planeten Betselamin nu har fått sådana problem med den erosion som uppstår genom besök av 10 biljoner turister per år, att man sett sig tvungen att kirurgiskt avlägsna viktskillnaden mellan matintaget och exkrementerna hos varje besökare. Det är därför av yttersta vikt att man skaffar sig kvitto vid varje toalettbesök.
I rättvisans namn måste man dock framhålla att skarpare hjärnor än den som är ansvarig för förordet till guiden har sviktat när de konfronterats med de rent oändligt oändliga avstånden mellan stjärnorna. Somliga ber en till exempel att föreställa sig storleken av en jordnöt i Brighton. Andra föreslår en mindre valnöt i Johannesburg och flera andra larviga idéer. Den enkla sanningen är att interstellära avstånd knappast lämpar sig för den mänskliga fantasin. Till och med ljuset som rör sig så snabbt att det tar de flesta släkten årtusenden att förstå att det överhuvudtaget rör sig behöver tid för att färdas mellan stjärnorna. Det tar 8 minuter för ljuset att färdas från stjärnan sol till den plats där jorden en gång var och ytterligare 4 år för att komma till nästa stjärna, Alpha Proxima. För att komma till den andra kanten av galaxen, till exempel till Damogran, behöver ljuset ännu längre tid. 500 000 år. Rekord i lyftning på denna sträcka är 5 år, men då hinner man inte se så mycket på vägen. Lyftarens guide till galaxen hävdar att om man fyller lungorna med luft kan man överleva 30 sekunder i rymden. Den fortsätter emellertid med att konstatera att eftersom rymden har den ohyggligt fantastiskt vansinniga storlek den faktiskt har, så är chanserna att man hinner plockas upp av ett passerande rymdskepp inom denna tid exakt 2 på 267 709. Genom ett fullkomligt sanslöst sammanträffande är denna siffra identisk med telefonnumret till en lägenhet i Islington där Arthur en gång var på ett jättetrevligt party och träffade en jättetrevlig flicka som han fullkomligt misslyckades med att få med sig hem. Hon försvann istället med en viss objuden gäst. Men nu när planeten Jorden, lägenheten i Islington och telefonen är utplånade kan det ändå vara en tröst att veta att deras minne på sätt och vis lever genom att Arthur och Ford räddades när de hållit andan i exakt 29 sekunder. En datamaskin började pladdra upphetsat för sig själv. Den hade lagt märke till hur en luftsluss helt meningslöst öppnades och stängdes. Detta berodde på att själva meningen för tillfället var ute på lunch. Ett hål hade just uppstått i galaxen. Dess längd var exakt en ingentingdels sekund, dess bredd var en ingentingdels centimeter och det mätte några miljoner ljusår från ena änden till det andra. När det åter stängdes trillade mängder av partyhattar och ballonger ut ur det och drev iväg genom universum. Ett litet gäng på 7 drygt meterlånga marknadsanalytiker trillade också ut och dog, dels av kvävning, dels av förvåning. 239 000 lättstekta ägg trillade ut och materialiserades i en stor slaskig hög på den hungerdrabbade pågrillslätten i panselsystemet. Hela pågrillstammen hade dött ut i hungersnöd, utom en man som dog i kolesterolförgiftning några veckor senare. Den ingenting del av en sekund som hålet varade fladdrade fram och tillbaka genom tiden på det mest osannolika sätt. Någonstans i den mest avlägsna urtiden lyckades den med att allvarligt knäcka en liten godtycklig grupp med atomer som kom drivande genom den tomma och sterila rymden och fick dem att börja klamra sig fast vid varandra och bilda de mest märkliga mönster. Detta mönster lärde sig snabbt att kopiera sig själva. Det var det som var så märkligt och orsakade i fortsättningen enorma problem på varenda planet där de råkade fastna. På så vis uppstod liv i universum. 5 av slumpens vilda malströmmar virvlade fram i hemska stormar av oförnuft och spottade så småningom upp en trottoar. På trottoaren låg Ford Prefect och Arthur Dent och gapade som halvdöda fiskar. Där ser du, gapade Ford och klöste med naglarna efter ett fäste på trottoaren som just rusade fram genom tredje distriktet av det okända.
Jag sa ju att jag skulle komma på någonting. Bra, sa Arthur. Bra. Ja, det var en fin idé jag fick att vi skulle hitta ett rymdskepp som kunde plocka upp oss. Det verkliga universum välvde sig sjösjukt under dem. Diverse lotsas universa skuttade tyst förbi som bergsjätter. Urljuset exploderade oupphörligt och sölade ner rymdtiden med någonting som såg ut som ostklumpar. Tiden blomstrade, materien krympte bort. Det högsta primtalet smält ihop helt tyst i ett hörn och blev kvar där för evigt. Men, lägg av nu, sa Arthur. Det fanns ju inte skuggan av en chans. Häng på bara, sa Ford. Det funkar ju. Vad är det för sorts skepp vi är på? Undrade Arthur, medan evigheten gäspade med sin avgrund under dem. Jag vet inte, sa Ford. Jag har inte öppnat ögonen än. Inte jag heller, sa Arthur. Universum tog ett skutt, gjorde en tvärnit, darrade till och sprätt iväg åt diverse oväntade håll. Arthur och Ford öppnade sina ögon och såg sig omkring, mycket förvånade. Du milde tid, sa Arthur. Det ser precis ut som strandpromenaden i South End. Fan, vad skönt att du sa det, sa Ford. Jag trodde jag höll på att bli tokig. Du kanske är det. Du kanske bara trodde att du hörde mig säga det. Ford begrundade detta. Ja, men sa du det eller sa du inte? Jag tror det, sa Arthur. Ja, vi kanske håller på att bli tokiga båda två. Troligen är vi tokiga, sa Arthur. Om vi tror att det här är South End, jag menar, om man beaktar omständigheterna. Jo, men tror du att det är South End? Ja, jag tror det. Jag med. Alltså är vi tokiga? Ja, en lämplig dag blir det tokig. Ja, visst är det, sa en förbipasserande knäppskalle. Vem var det där? Frågade Arthur. Vem? Du menar han med de fyra huvudena och hela krusbärsbusken föll med böckling? Ja. Ja, jag vet inte. Ja, vem som helst. Aha. Nu satt de där båda på trottoaren och kände sig lite otrygga. De såg jättelika barn hoppa omkring med tunga dunsar på stranden och vilda hästar dundrar fram genom molnen med nyreparerade staket till de osäkra områdena. Vet du, sa Arthur, om det här är South End så är det någonting som är rätt konstigt med det. Menar du det där att havet står stilla som en klippa och husen rullar fram och tillbaka, sa Ford. Ja, nej, men det tyckte jag också var konstigt. Ja, det är det ju verkligen, fortsatte han. När i samma ögonblick hela South End sprack med en skarp smäll och delade sig i sex lika delar som genast inledde en vild och virvlande dans laddad med liderlighet. Det är verkligen något skumt på gång här. Hemska, jamande ljud från pipor och fioler kom som projektiler i vinden. Varma äppelmunkar poppade upp ur gatan för bara 1,50 styck. Förskräckliga fiskar stormade fram ur himlen och Ford och Arthur bestämde sig för att springa efter. De trängde sig fram genom tunga murar av ljud, berg av ålderdomliga tankar, dalar av stämningsmusik, hopplösa möten med skohandlare och skogar av pyttesmå slagträn, och plötsligt hörde de en flickas röst. Det lät som en rätt förståndig röst, men den sa bara:
En på två, upphöjt till 100 000, fallande kurs. Det var hela meddelandet. Ford hasade ner för en ljusstråle och snodde omkring för att försöka förstå var rösten kom ifrån. Men han kunde inte få syn på någonting som verkligen gick att tro på. Vad var det för en röst? Skrek Arthur. Jag vet inte, skrek Ford. Jag vet inte, men det lät som en sannolikhetskalkyl. Vadå sannolikhet? Sannolikhet, du vet. En på två, eller en på tre, eller fyra mot fem. Rösten sa en på två upphöjt till 100 000. Det är rätt osannolikt. En miljon gallontunna med vaniljsås skälptes över dem utan förvarning. Men vad betyder det? Sa Arthur. Vilket då, vaniljsåsen? Nej, sannolikhetskalkylen. Nej, jag vet inte. Jag vet ingenting. Jag tror vi är på någon slags rymdskepp. I så fall, sa Arthur, kan det knappast vara första klass. Nu började bli bucklor i rymdtidväven. Stora, fula bucklor. Sa Arthur, som kände hur hans kropp mjuknade och böjde sig åt olika ovanliga håll. Southend tycks smälta bort. Stjärnorna virvlar omkring. Marken rinner undan. Mina ben går sin väg in i solnedgången. Min vänstra arm har visst trillat av. En hemsk tanke slog honom. Jävlar, sa han. Hur ska jag nu kunna sköta min digitalklocka? Han rullade desperat med ögonen och siktade in sig på Ford. Ford, sa han. Du håller på att förvandlas till en pingvin. Kan du inte lägga av med det? Nu hördes rösten igen. En på två, upphöjt till 75 000 fallande. Ford vaggade runt sin ankdam, rasande. Kom an nu! Du, vem är du egentligen? Snattrade han. Vad är det som pågår här? Hur kan man få slut på det? Koppla av. Koppla bara av, sa rösten vänligt. På samma sätt som en flygvärdinna i ett plan med bara en vinge och två motorer, varav en brinnande. Ni kan känna er fullständigt trygga. Men ni fattar ju inte, rasade Ford. Saken är den att jag inte alls är någon trygg pingvin och min kollega här mister ena benet efter det andra. Det är okej, jag har fått tillbaka dem nu, sa Arthur. En på två, upphöjt till 50 000 fallande, sa rösten. Det är klart att de är lite längre nu än jag är van att ha dem, sa Arthur. Men är det verkligen ingenting? Kvackade Ford, fly förbannad. Är det inte någonting som ni tycker ni borde tala om för oss? Rösten harklade sig. En jättelik Napoleonbakelse skumpade bort. Välkommen, sa rösten. Välkommen ombord på vårt rymdskepp, hjärtat av guld. Rösten fortsatte. Vänligen bli inte oroliga av någonting ni ser eller hör ombord. Ni kommer nödvändigtvis att känna ett mindre antal obehagliga symptom till följd av räddningen undan en säker död mot en sannolikhet av en på två, upphöjt till 267 000, troligen högre. Vi färdas nu på en nivå av en på två, upphöjt till 25 000 fallande kurs, och vi kommer att återta normalitet så snart vi överhuvudtaget lyckas fastställa vad som egentligen är normalt.
Tack för uppmärksamheten. En på två upphöjt till 20 000 fallande kurs. Rösten tystnade. Ford och Arthur befann sig i en liten, festligt upplyst skärhytt. Ford var på väg att krypa ur kläderna av upphetsning. Arthur, sa han. Detta är fantastiskt. Vi har blivit räddade av ett skepp som är utrustat med den oändliga osannolikhetsdriften. Det är otroligt. Alltså, jag har hört rykten om det, men de kommer ju alltid, de har alltid blivit dementerade från officiellt håll, och nu har de gjort det i alla fall. De har konstruerat den oändliga osannolikhetsdriften. Arthur, det här, Arthur, du, vad är det som händer? Arthur hade tryckt sig mot hyttdörren och försökte hålla den stängd, men den passade inte längre. Små håriga händer försökte pressa sig in i springan. Små håriga händer med bläckfläckar på fingrarna. Små gälla röster tjattrade som vansinniga. Arthur såg upp. Ford, sa han. Det är ett oändligt antal apor här utanför som vill diskutera en filmversion av Hamlet som de just har gjort manus på. Den oändliga osannolikhetsdriften är ett underbart nytt sätt att ta sig fram över de vidsträckta interstellära rymderna på bara en ingenting del av en sekund, utan allt detta tidsödande tjafs med metarymder och annat. Den upptäcktes av en lycklig slump och har sedan utvecklats till ett fullt brukbart drivmedel på den galaktiska regeringens forskningsstation på Damogran. Detta är i korthet historien om hur den upptäcktes. Konsten att generera små mängder ändlig osannolikhet, helt enkelt genom att koppla de logiska kretsarna hos en submesonhjärna av märket Bumbleweenie 57 till en atomdriven vektorfifflare, nedsänkt i en stark brown inverterad passivisator, det vill säga en kopp te, var naturligtvis känd och användes sedan länge för att bryta isen vid allehanda tillställningar genom att flytta samtliga molekyler i värdinnans underkläder en halv meter åt vänster i enlighet med teorin om det obeständiga. Många aktade fysiker vägrade att ta ansvar för detta, delvis för att det innebar en nedklassning av vetenskapen, men huvudsakligen för att de aldrig blev inbjudna till dessa tillställningar. En annan sak som dessa fysiker inte kunde klara av var sina ständiga misslyckanden när det gällde att generera det oändliga osannolikhetsfält som behövdes för att skicka ett rymdskepp tvärs över de helt paralyserade avstånden mellan stjärnor som befinner sig i varsin ände av galaxen. Slutligen deklarerade man surt att en sådan farkost faktiskt vore en orimlighet. Så en dag skulle en ung student sopa upp i laboratoriet efter några sällsynt misslyckade övningar. Han gick där och funderade ungefär så här. Om, tänkte han, en sådan farkost är en faktisk orimlighet, så måste den rent logiskt vara en ändlig osannolikhet. Allt jag behöver göra för att konstruera den är alltså att fastställa exakt hur osannolik den är. Mata den ändliga osannolikhetsgeneratorn med denna siffra, ge den en kopp verkligt hett te och koppla på. Och så gjorde han det. Och till sin förvåning upptäckte han att han just hade lyckats med det som alla försökt. Att skapa den gyllene oändliga osannolikhetsdriften.